Välkomna. Emanuel Belleberg. Kristina Leiler. Mycket trevligt. Trevligt. Kristina Leiler. Hedda Nordström. Vi är båda hennes föräldrar av lapsk härkomst. Ja. Ja. Bra. Då kan hon gå dit bort, ställa sig, ta sig kläderna. Det är verkligen härligt att se dig på benen igen, Karl-Erik. Ryktet på kontoret var ju att... att det var sämre, helt enkelt. Det är som det är. Hur är det med alla på departementet? Ja, det är bra. Det är... Ja, det är... Eller... Ja, du vet ju det. Jag har inte blivit mindre cirkus i världen under de senaste åren. Och nu för tiden vet man ju inte ens om den information man får är sann eller om den är påhittad av någon finnig tonåring i Ryssland någonstans. Ja, men boken, Karl-Erik, hur går det med den? Det ska bli väldigt roligt att läsa. Mikael, du respekterar mig. Eller hur? Ja, det vet jag att jag gör. Kommer du ihåg när jag rekommenderade dig till jobbet på UD? Törnblad. Hur är det med huvudet? Ja, det är okej. Men bara så att du vet så har jag gjort en anmälan. Det är ju allvarligt att förlora sitt tjänstevapen. Laila har inte svarat i telefon på 3 dagar. Hela hennes hus är tömt. Jag tror fan hon har flyttat. Ingen på rättsmedicin vet någonting. Det har hänt Laila någonting. Jag kan känna det på mig. Vi uppskattar din hjälp, men den är inte längre nödvändig. Eva har varit ovärderlig för utredningen. Vi behöver den. Ja, jag håller med Tom. Vi hade aldrig kommit så här långt utan Eva. Jag meddelar Stockholm att du återgår till tjänstledighet med omedelbar verkan. Får man fråga varför? Ja, det får du. Och är det någonting jag verkligen önskar mina egna barn så är det just den här upplevelsen av att få vara en del av den här sammanhållningen och gemenskapen som vi hade i vår klass. Skål och tack ska ni ha. Skål! Rätt i hjärtat, rätt i hjärtat. Nu fortsätter festen! Resten säljer vidare till en firma som exporterar den till Norge. Vad heter den firman? Wine Sweden. De håller också till här? Nej, de har lokaler söder om stan. Jag kan kolla upp adressen. Det är uppskattat. Ja, det är bra. Fast de dricker dåligt tycker jag. Mm. Och ändå säga till Stefan att han i första hand var marknadschef ikväll. Har du sett honom? Ärligt talat så har jag inte letat. Jag hörde att ni hade förhört brorsan om grisen som blev skjuten. Du tycker att Rickard Birgersson fick vad han förtjänade? Ja, jag tror på karma. Ja, varför sitter jag här? För att Santos jobbade för den här förbannade jävla grisen.